All right, ner under bilen utan billift. Fördelen med en cross country, och om man inte är allt för stor om bröstkorgen så klarar man där. Jag har hittat felet, en upphängningsanordning till avgasröret som har fått en liten kyss och blivit lite sned. Det innebär att den håller inte avgasröret tight, och när bilen vibrerar lite, köper något hinder eller accelererar, så rör den sig mot fästet här. Och det hörs ända upp i kupén väldigt starkt. Så gött, det ska fixas.